Uppgift nummer två. Skriv med siffror och så har vi A där. 2/10. 2/10 betyder att vi har bara en decimal. Det har vi klart redan. Vill ni ha förklaring så säger det 2/10 betyder det. Och om man vill dividera ett tal med 10 så flyttar man kommatecken en gång. Så har vi 10 där, flyttar man kommatecken en gång åt vänster så har vi 0,2 som vi har skrivit här redan. B. 2,5 miljoner, så 2,5 miljoner då. Då kan man skriva som 2,5. Multiplicera med 1 miljon betyder det. Med 6 nollor. Då ska vi flytta kommatecken 6 gånger till åt vänster. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så sätter vi nollor till de hack som vi fick. Så har vi 2 miljoner 500 000.